Nästa stora allvarliga komplikation som vi kan åstadkomma, spinalhematom. Lik epidural abscess är spinalhematom nästan uteslutande orsakad av en epidural med kateter oftast. Vi lägger ju knappast utan kateter längre. Risken för spinalhematom efter en spinal eller en lumbal punktion är ungefär 1 på 1,5 miljon. Så detta är framförallt eller nästan uteslutande efter epiduraler. När det gäller symptomen vid spinalhematom så är det, som ni ser, ovanligt med smärta. Detta är första symptom i 2 stora serier som jag lagt ihop med vilken serie som helst. Och då ser ni att det är motorblockad och sensoriskt bortfall som är det vanligaste presentationssymptomet. Men det är väldigt vanligt att man hör personer säga att ja, men det är inte smärta, då kan det ju inte vara ett hematom. Och skälet till detta kan vara att vid spontan hematom får man kraftig smärta då dessa är orsakade av ett ruptur på en aneurysm eller en arteriovenös missbildning. Då får man en akut ischemi och det kan förklara smärtan. Däremot den ryggbedövningsorsakade spinalhematom, där har vi venös blödning, vi får venstas, långsamt insättad ischemi med då motorisk bortfall och sensorisk bortfall. Så det kan förklara den här skillnaden symptomatologin. Vi fokuserar också på Bromage för att monitorera motoriskt bortfall. Men nu för tiden lägger vi oftast torakala epiduraler. Och då kan vi få motoriskt bortfall i hela bålmuskulaturen eller i armarna. Det finns fall både epidural abscess och spinalhematom och patienten inte har kunnat sitta, har kunnat klamra sig fast till undersköterskan och be om hjälp att matas. Men man har ändå inte förstått att detta här var något allvarligt neurologiskt. Men det måste vi tänka mer på, tror jag, och också skriva i våra riktlinjer att motoriskt bortfall är också i överextremiteterna. När uppstår det då? Uppstår det när vi lägger bedövningen eller när vi tar ut katetern? Och vi vet ju alla vilka ritual vi har innan vi lägger en epidural. Vi läser läkemedelslista, vi kontrollerar eventuellt också koagulationsstatus. Men det är exakt lika vanligt när man drar ut katetern att man får hematomet. Och här har en färsk genomgång av flera fall visat att det är ju inte direkt man drar epiduralkatetern. Det kan komma flera dagar senare, i alla fall in till 72 timmar efter att epiduralkatetern är dragit, kommer de flesta spinalhematom. Och därför är det inte ändamålsenligt egentligen att vi har rutiner hvor avdelningspersonalen ska övervaka patienten så länge patienten har en epidural. Det är ju rimligt att övervaka också dagarna efter, både för att upptäcka spinalhematom och epidural abscess. Något annat som man ska säga är när det gäller våra riskpatienter, ortopediska kärlpatienter är välkända riskgrupper. Det är i flera studier har visat. En lågriskgrupp är däremot obstetriska patienter och det är väl ungefär något som vi tar för givet. Vi lägger 30 000 förlossningsepiduraler om året och det händer i princip aldrig någonting. Men de få spinalhematom som händer inom obstetriken, de har kommit när en frisk kvinna fick en epiduralkateter, sen drabbades av hemostasrubbning orsakat av stor obstetrisk blödning, HELP eller svår preeklampsi. Och då har vi alltså patienter vår uppmärksamheten inte är speciellt högtaggat. Så vad gör man då om man misstänker ett spinalt hematom? Då måste det gå mycket snabbt. Guidelines visar olika, de skandinaviska säger 12 timmar från symptomdebut till åtgärd för att patienten ska bli återställd. Man har också sett att patienter kan ha ganska skapliga outcome även om man gör laminektomi efter 12 timmar. Men alltså, det är mycket snabbt det måste göras. Och då är det viktigt att det är vi narkosläkare som håller i diagnostik och utredning. Vi kan inte delegera till en ortoped eller en kirurg och skriva MR-remissen. Och det är MR som är den absolut viktigaste utredningsmetoden som nu har blivit mycket mer lättillgänglig. Men har man ingen MR så kan man göra en CT. En CT kan inte utesluta, men den kan diagnostisera.
Det var det jag tänkte att säga om spinalhematom i det här stora, specifikt om spinalhematom. Men vi ska ha ett fall 3. Jag har precis sagt att obstetriska patienter är lågrisk, men här har vi en obstetrisk patient. En förstföderska med en svåranlagt EDA. Efter förlossningen får hon droppfot och nedsatt känsel på lateralsidan av underbenen. Och då är min fråga till er. Är detta här en epidural skada? Är det en skada nervus peroneus? Är det en lumbosakral plexusskada? Eller är det meralgia palestetica? Får ni rösta? Och det här var alltså en lumbosakral plexusskada. Här har barnets huvud pressat på det lumbosakrala plexus och givit något som är snarlikt en peroneus pares. Och det är för det att de här fibrarna som ligger bak till här, det är de som blir pressade mot benkanten och det är de som går och ger upphov till nervus peroneus. Så att en lindrig plexusskada kan se ut som en peroneus skada. Och det mycket betydelsefullt i den här situationen och känner till de obstetriska neuropatierna, för då kan man snabbt ge korrekt diagnos, undvika utredning och även ge den här kvinnan den diagnosen som gör att hon inte tror hon är skadad av en epidural. Det är faktiskt så att barnmorskar, obstetriker och inte ens alla neurologer känner till den här symptombilden. Obstetriska neuropatier är vanliga. Ungefär 1% av våra patienter har en obstetrisk neuropati. Meralgia parestetica, som någon hade föreslagit, är jättevanligt. Men den är alltså bara en sensorisk neuropati. Jag har aldrig någon muskulär bortfall. Så att min take home message då till detta, det är att narkosläkaren är den personen som måste informeras om avvikelser hos en patient som har en epidural. Och när de varningsklockorna ringer så måste narkosläkaren känna igen ljudet av varningsklockan och agera på den innan det är för sent. Tack ska ni ha.